Lee från For You Bemanning har ett bemanningsföretag här i Landskrona med säte i Landskrona. Vi i styrelsen har då beslutat att årets julgåva ska gå till Malvan. Och därav så överräcker vi en check på 5 000 kronor. Vad är Malvan för något? Malvan är en ideell förening som bildades för 11 år sedan av en för detta diakonissa, ja, hon är ju Kerstin Sandholm, i liten skala. Och den har växt genom bland annat bidrag som vi har fått ifrån snälla människor. Och att vi är drygt 20 stycken som jobbar ideellt med Malvan. Vi serverar mat 3 gånger i veckan och våra gäster som kommer, hemlösa, missbrukare, men även andra ensamma och behövande är välkomna dit. De får ett mål mat, de får duscha om de vill, de får rena kläder och det betyder hemskt mycket för en människa att bli hel och ren. Och vi kräver inte att de ska vara nyktra när de kommer, men de ska vara så pass nyktra så de kan uppföra sig, de kan äta och så vidare. Och vi har alltid haft stor glädje av vårt jobb som vi kallar det för och inte haft många incidenter, även om det är lite labila människor vi har som gäster. Var håller ni till henne? Vi håller till här nere, för de som inte känner till Landskrona så är det gamla Venterminalen mitt för stadshuset i Landskrona. Och där har vi fått vara nu i nästan 10 år. Men nu är det ju på gång med byggplaner där så vi vet inte riktigt var vi hamnar efter det här. Men kommunen och politikerna har lovat oss att vi blir inte hemlösa. De här pengarna som ni får, man löser lite ofta att det samlas in lite grann. Kommer de till stor nytta? Absolut. Det är ju liksom det vi handlar mat och andra förnödenheter. Och sen har vi även loppisverksamhet där vi också får in pengar. Så att det betyder väldigt mycket. Och det betyder ju väldigt mycket liksom att för i och med det så förstår vi ju att vi är uppskattade utav även så att säga, om jag får säga inom citationstecken, vanligt folk. De tycker att vi gör ett bra jobb. Är det vanligt att det skänker pengar? Vanligt är det kanske inte. Det är inte det naturliga i drätt i verksamheten, men i detta fallet så är det ju att vi har i styrelsen i samband med att vi bildar bolaget så sa vi det att vi ska försöka ge tillbaka till någonting utav det vi tjänar till Landskrona stad. Hur kan det vara det blev Malvan? Ja, alltså det har ju varit ett krisartat år med både upp- och nedgång på börser, fastighetspriser och så vidare. Och sen har det varit också en hel del skriveri kring det här med att bostadslösa barn och familjer och så vi tyckte att i år så blev det Malvan. Hur mycket pengar går ni dem? 5 000 kronor. Det blev ett bra julbord till dem. Ja, det hoppas vi på. Absolut, va? Absolut. Ni kommer till fortsätta nästa år? Ja, absolut. Det gör vi. Jag vill löpa varje månad att fundera utifrån vår omsättning. Får jag önska ert företag lycka till nästa år. Tack så hemskt mycket.